Känslan när de sa att du har fått en stor dag, då pirrade det till. För då visste jag exakt, jag ska till Arlanda. Alexander har en sjukdom som heter Crohns och det är en kronisk inflammatorisk tarmsjukdom. Det började med att jag började äta lite mindre. Sen så typ åt jag och sen så kom det upp igen. Och det slutade med att jag typ gick ner, tror jag var 14 kilo eller något. Vill du ta en helikoptertur eller bara 77? Han var ju hemma i princip hela åttan för han kunde inte gå till skolan. Nu släpper jag, nu är det som flyger. Nu blir det Bell helikopter. Jag önskade mig att få vara med en pilot, vara i cockpit och få vara i flygtornet och se hur det funkar och få köra den här simulatorn. Första tiden var ju extremt jobbig både för honom men också för oss då, att inte veta vad det är som orsakar det här då. De tog en massa prover på Alexander och sen fick vi också göra en gastroskopi. Och då såg de ju att det var illa. Och när vi ser drönaren som är här ute. Det var skönt att få veta vad det var för någonting. Samtidigt som det var tråkigt att höra att det var en kronisk sjukdom. De här dagarna som jag har fått hittills, de har varit helt magiska. Jag ser ju, Alex han har ju skinit upp hela handen. Han har ju varit ett stort leende nu i två dagar. Turkish 9, Charlie Sierra, Roger, wind calm, runway 1 minor right, cleared for take off. I tornet fick jag sitta med och jag fick plugga in mina hörlurar så att jag kunde höra vad kaptenen vad han sa. Och då sa han också så här, hej Alexander, i radio. Och det var så cool. Hallå, det är Alexander. Det går jättebra. Intresse för flyg tror jag kommer från att jag har ett stort intresse för teknik. Och nu har jag liksom en joystick och pedaler och gasreglage. Det är liksom blivit min hela hobby. Man tittar i fönster liksom, kan man säga att ja, nu brinner det på vänster sida. Vi tar ett steg ut i luften, så! Jag tror inte det går att beskriva, jag tror inte man som utomstående kan förstå hur sånt här kan ge så pass mycket tillbaka. Om du ser hur det ser ut att flyga på natten här då? Det är så mycket sånt här som man inte som förälder kan klara av att ge sitt barn i en sån här sak som låna en SAS-pilot i två timmar. Det är bara en sån sak som min stora dag skulle kunna ro i hand. Han kommer att ha med sig det här hela livet, jag är övertygad om. Just nu känner jag mig lite trött för det är så mycket att ta in liksom på en dag. Men ändå otroligt coolt. Alltså tänk att jag har liksom varit uppe i flygtornet, flygledartornet. Jag har fått åka en riktig simulator som riktiga piloter tränar i. Och, känner mig liksom så här, tänker jag hade kunnat sitta hemma i soffan nu. Sådär, jävlar. Nu är vi nere. Reversa.